Vilket tal ska stå utan 170 megabyte, hur många gigabyte motsvarar det? Och Då tittar jag i den här tabellen och tittar på prefixet mega, det är 10 upphöjt till 6. Så här har jag då 170 megabyte. Det är detsamma som 170 gånger 10 upphöjt till 6 byte. Så där. Och så Sen kan vi ju faktiskt göra om det här också om vi vill till ett tal i grundpotensform. Men jag nöjer mig faktiskt så där just nu. Sen får vi eh, göra om lite grann på slutet istället. Och Jag ska göra om det här till ett antal gigabyte. Och Giga betyder 10 upphöjt till 9. Så här ska jag alltså ha 10 upphöjt till 9 byte och gigabyte 10 upphöjt till 9 byte. Och så Sen skriver jag in de här siffrorna, 170 bara gånger 10 upphöjt till, gånger det där då. och Då är det så att den här exponenten adderat med den exponenten ska bli den exponenten. Så om det här ska vara en sexa här så måste det stå minus 3 där. För att minus 3 plus 9 det blir 6 Så det här är alltså detsamma som 170 gånger 10 upphöjt till minus 3 giga Byte. Och nu så gör jag om det här då till ett antal gigabyte. Då. Och där är så. Prefix, eller 10 uppåt minus 3. Exponenten här, minus 3. Den gör ju det att den här decimalkommat som finns här, flyttar jag, förlåt, decimalkommat som finns här, flyttar jag 3 steg till vänster. Så det här är detsamma som 0,170. Gigabyte. Så där. Så svaret 170 megabyte är det samma som 0,170 gigabyte. Så i den här rutan ska det stå 0,170